Du kan göra enkla diagram i PowerPoint, antingen genom att klicka på den lilla symbolen för att infoga diagram direkt i en platshållare, eller genom att gå upp till Infoga och välja diagram. Det första du behöver göra är att välja vilken typ av diagram du vill ha. I det här fallet så vill jag ha ett cirkeldiagram, så jag klickar på OK. Och det som nu händer är att det öppnas en sån här liten tabellruta ovanpå. Och här skriver du in dina värden. För att det ska bli riktigt bra så gäller det att se till att det här området bara omsluter precis de värden som ska vara med i tabellen. Och för att göra det så klickar jag och drar på den här lilla fyrkanten. Så att bara precis mina värden är omslutna. Sen går det bra att stänga den här rutan. Och skulle jag senare behöva ändra några data så klickar jag på redigera data och så kan jag ändra. När ett diagram är skapat så hamnar du automatiskt på fliken diagramdesign. Och här är det enkelt att ändra färg genom att klicka på den lilla pilen här. Och de färger som finns att välja på, det är de färgscheman som finns inlagda i presentationen. Jag tar och väljer det här. Sen går du att välja vilken text som ska synas i diagrammet. Jag klickar här uppe på lägg till diagramelement och för det första vill jag plocka bort rubriken, för den har jag ju redan skrivit som rubrik för bilden. Så jag tar och väljer diagramrubrik ingen, så försvann ordet lax härifrån. Sen vill jag plocka bort den här lilla raden och då väljer jag att jag vill ha förklaring ingen. Men sen skulle jag vilja ha förklaringar inne i tårtbitarna och då väljer jag här uppe dataetiketter. Och här kan man antingen välja någon av de färdiga eller så går det att ställa in exakt som jag vill ha genom att välja fler dataetikettalternativ. Då öppnas det en meny här i sidan och här gäller det att se till att vara på etikettalternativ. Och jag skulle vilja ha procent och sen skulle jag även vilja ha kategorinamnen. Nu behöver jag inte den här sidopanelen längre så jag stänger den ett tag. För att ändra storlek på diagrammet är det bara att ändra storlek på den här rutan. Och jag vill ha det en bra bit större. Så någonting blir det bra. Och sen skulle jag slutligen vilja att de här texterna blir lite tydligare. Jag markerar en så markeras samtliga. Och så ser jag till att jag är på startfliken. För de här går att formatera precis som all annan text. Så jag ökar storleken på dem. Så någonting. Och sen så tror jag också att de skulle synas bättre om de var vita. Och kanske till och med i fet stil. Lycka till med dina diagram!